faktiskt träffats en gång till, för det var ganska många av er som var på museet och tittade på när vi hade skapat det nya museet 2018 då. Och det jag pratade om första gången, men också som jag pratade om på museet då, det var just om nationalism. Och då är ju all things are delicately interconnected. Och så är det ju verkligen, när man är historiker så... Jag ser alltid konsten som en rysk gumma, och det har jag sagt till er förut, att man liksom öppnar det ena lagret efter det andra. Och det som är intressant då att vara historiker, det är just när man går ner och tittar på källorna. Då förstår man också hur mycket man ser med sin egen tidsglasögon. Och när det gäller då det här med nationalism, så hade jag slagits i många år på museet för att göra ett rum som bara skulle handla om nationalism, eftersom vi är ett nationalmuseum. Men också för att jag visste att det här skulle hända, som hänt nu. Och det är det som är jobbigt också att vara forskare, att man då har hållit på med etnonationalism, vet hur farligt det är, och liksom bara går och väntar. Jag har ju läst 7 tidningar varje dag i 4 år eller 5 år sedan Trump kom till makten. Alltså det här är ju inte något som bara handlar om Putin, det här är ju en hel rörelse, sant? Men jag ska inte prata så mycket om det idag, så det är det jag vill bara säga. Jag kommer inte gå in på det lite grann, utan jag ska ta upp en annan sak. Jag har nyligen gett ut en bok då, när jag slutade efter 44 år på Nationalmuseum, som heter Transformativa möten, Nationalmuseum i ett feministiskt perspektiv. Där jag tar upp då, jag har ju gjort under de här åren över 41 utställningar och gett ut jättemycket böcker. Det är 3 teman jag har hållit på med då. Det ena är just nationalism och nationalromantik. Nummer 2, och det var det jag skrev min doktorsavhandling, det handlar om konstnärsrollen och specifikt om kvinnliga konstnärer, som jag har ägnat jättemycket tid åt. Och det tredje, det är det vi ska prata om idag, nämligen makt och hierarkier och kroppsspråk. Och där handlar det ju i hög grad om konsumtion. Och därför så sa jag att jag kunde komma och föreläsa om ekonomi, inte för att jag är specialist på ekonomi, utan just för att när man jobbar med kungliga samlingar som vi har på Nationalmuseum, vi har ju över 700 000 verk som är spridda då, 5 000 i museet, men sen har vi ju 11 slott där vi har våra samlingar också. Så att vi har ju enormt mycket konst liksom på olika ställen, och de utgår alla ifrån de kungliga samlingarna. Och då handlar det ju verkligen om makten, sant? Att sätta normer, att liksom förhålla sig. Och det är det vi ska prata om idag. So all things are delicately interconnected. Ja, det var rätt roligt. Jag läste i Vanity Fair en artikel om, ni vet, det är en stor konstmässa i Venedig vart fjärde år. Och nu hade det då varit covid, och nu äntligen så kunde de öppna i Venedig och sådär. Och det enda de berättade i Vanity Fair, det var inte om konstnärerna och vad som ställdes ut där. Och det är en extremt feministisk utställning i år då, där fokus är just på kvinnliga konstnärer. Det handlade enbart om sponsorerna, nämligen vilka är det nu som liksom hämtar kulturellt kapital då från konsten? Ja, det är modekreatörerna, va? De här jättelyxkonglomeraten. De har sina egna, det här är Palazzo Spada som har köpt ett helt palats där de ställer ut konst. Då. Prada menar jag, inte Spada. Prada, märket Prada, ni vet. Ja. Och den här Pinot, ni vet, en av de stora konstsamlarna som har precis öppnat ett jättemuseum i Paris. Han har då köpt Palazzo Grassi, som tidigare då delvis tillhörde Sverige, kan man säga, för Pontus Hultén flyttade ju från Moderna Museet till Palazzo Grassi där han ställde ut olika saker och så vidare. Men sen är det också konstnär, Einish Kapoor har köpt ett palats, så han svarar också mot de här. Men så det är det vi måste fråga oss liksom. Vad är kulturellt kapital och på vilket sätt då skaffar man sig det? Och just nu är alltså modet i hög grad då inte
techmiljonärerna, för de är inte så intresserade, va, att samla konst och så vidare. Utan nu ska alltså då modeindustrin skaffa sig ett annat kapital än bara den här rent konsumtionsinriktade. Vilket ju inte stämmer, för jag menar, vi har väl aldrig haft så mycket lika mode. Jag menar, oavsett om man är i Hongkong eller om man går på Biblioteksgatan, så är det samma jävla affärer, inte sant? Jättedyra. Och då kan man säga, är det där eliten handlar? Nej, det är det nog inte. Men det är där medelklassen handlar nu. Och då är det inte liksom bara en segment av medelklassen, utan över hela världen. Och sen är det då de här ungdomskriminella som köper i Stockholm. För jag har gjort sociologiska undersökningar, nämligen stått i de där köerna för att se vilka är det som handlar liksom. För eliten, kan man säga då, de skapar ju alltid en annan. Så då är det couture de köper från de här modehusen, eller så köper man då saker som ska bryta det, va? Och då blir det liksom någon slags, ja. Så det är helt beroende av vem det är då. Men när jag stått i de där köerna i alla fall, så tänkte jag så här: varför är det så mycket unga män som ser rätt farliga ut? Och då fattade jag det, att, och det är verkligen så, för jag har försökt sociologiskt prata med olika sociologer. Och de säger då att de har en enorm hierarki i alla de här gängen som rånar. Och de rånar inte bara för att de ska få pengar, utan för att de vill ha alla de där sakerna. Så att mycket av de här knarkpengarna går ju direkt in. Och det är ju bra, eftersom knark, det vet ni, Putin ägnar sig åt sånt också. Det är ju det som styr världen nu, snarare än börserna. Ja, men det ska jag inte gå in på idag. Här är i alla fall det här Palazzo Prada då, deras utställningssal då. Ja, när det gäller då det här med konstnären och konstnärsmyten, då kan man säga att när det gäller det mest hierarkiska samhället vi har haft då, som mest pengar, det var ju under stormaktstiden. Det här är David Klöcker Ehrenstrahl, som då var tysk och som kom till Stockholm och öppnade en jätteateljé med massor med elever, och hans dotter tog faktiskt över den sen. Och det var ganska vanligt vid den här tiden att kvinnor då kunde ärva sina fäders ateljéer, så att säga, för att de kunde själva inte tillhöra konstnärsgillet, utom i Holland på 1600-talet. Men däremot så kunde mycket kvinnor arbeta vid hoven och vara hovmålare. De kunde ju inte gå på konstakademier under 1600- och 1700-talet, men från och med 1800-talet då så öppnas ju akademierna runt om i Europa. 1864 redan för i Sverige då, för kvinnliga konstnärer. Men här sitter Ehrenstrahl då, som ju då producerade enorma mängder. Så när ni går på slotten då, där våra samlingar finns, så är det hälften har Ehrenstrahls ateljé producerat på ett eller annat sätt. Och varför då? Jo, för att på 1600-talet så hade ju Sverige varit ett ganska litet land, och nu expanderade vi. Va? Vi expanderade i Tyskland, vi expanderar i det som nu är Ukraina, från Finland liksom hela vägen, de baltiska staterna, och vi ägde ju delar av Ryssland och så vidare. Så att det är väldigt intressant att se den här expanderande stormakten. Och om ni vill verkligen läsa om 1600-talet, ska ni läsa vad heter han? Peter Englund. Hans avhandling handlar just om den svenska adeln. Och där beskriver han då att överhuvudtaget platsa i den tidens hierarki. Och då säger vi att 2% av befolkningen på 1600-talet tillhörde eliten. Och det fanns ju nästan ingen medelklass, så då kan ni tänka er hur liksom samhället såg ut. Då så är det så att för att överhuvudtaget platsa i eliten, och det är inte bara adelsmän vill jag säga då, det är ju elitens myt att de har liksom funnits jättelänge och sen är det bara new money, det är några stycken som kommer in. Men så är det absolut inte. Under då stormaktstiden så är det en enorm liksom förändring i de här olika samhällslagren, för att de tjänar så mycket, ungefär som ryssarna nu, ni vet, skickar hem 100 kilo till sina familjer av vad de har tagit i Ukraina. Va? Och det här gjorde ju svenskarna också. Det var ju enorm
mycket. Ni vet, vi intog Prag. Det var ju en av Europas främsta samlingar, Rudolf den andres samling. Kristina, två jätteskepp tog vi. Och det är en av början till Nationalmuseum då, kan man säga. Så att det här då med, och då är det i alla fall, för att platsa i hierarkin måste man konsumera. Och han beskriver hur människor går omkring så här och knappt kan röra sig. För att då har de allting på sig. Och det är så fruktansvärt roligt. Och det är därför jag skulle vilja vara en tidsmaskin. För det är till exempel, om vi då tittar på de här, titta, det här är Nicodemus Tessin, den äldre. Han var då arkitekt, lågadel, kom, hans pappa var lågadel och kom till Sverige. Och det är de som bygger alla slotten, ett Stockholms slott, Drottningholm, alla de här som också då vi har våra samlingar i. Och han nådde allra längst i just Karl den 12, under Karl den 12:s tid. Och han var den första ombudsmannen och hade så här total makt. Och han var ju inte då liksom utbildad för detta, men just det här att kunna stega sig upp i den här hierarkin. Och då var arkitekturen jätteviktig, va? Som Drottningholm till exempel, som ju då byggs på 1600-talet. Och då är det faktiskt en kvinna som skapar hela det här då när det gäller de kungliga familjerna. Och det är Hedvig Eleonora, henne har ni säkert aldrig hört talas om. Hade hon varit man så hade alla hört talas om henne. Hon var en oerhört intressant drottning, extremt intresserad av kultur. Och hon var alltså farmor till Karl den 12 och alltså mamma till Karl den 11. Och då på Drottningholm när de bygger det här, och det är tessinarna då bägge som har hållit på, för först byggs det ett barockslott och sen liksom byggs det till ett, kan man säga, eller ovanpå så byggs det då ett rokokoslott. Och där finns det en skulptur, ser ni det? Och då är det så här att krigsbyten är alltså grundläggande då för hur den här nationen blir så rik. Och då är det så att vi ligger i krig med danskarna, och ni vet att vi går över Bält, och vi går bland annat till ett slott som heter Fredriksborg och ligger på Själland. Och där har vi då redan under Kristinas tid tagit skulpturer av en konstnär, en skulptör som heter Adrian de Vries. Och nu tar vi från danskarna. Och då går man speciellt till det här Fredriksborgs slott. Så det är det. Kultur hade enorm hög status för den här tiden, va? Så hela jävla armén passerade dit bara för att hämta denna skulptur som föreställde Kristian den fjärde som Poseidon. Och när de kommer till Sverige då, stoppar in det på Drottningholm och sätter in det då senare, då har den här Poseidon, då sa man att danskarna, de behärskar haven i den här delen av världen, va? Medan svenskarna, vi är Herkules och vi är då behärskar land, eftersom vi hade då utökat vårt rike så enormt. Så då byts bara, han får en, tidigare stod han liksom som en Poseidon med en sån här, ni vet, han har en sån där, vad heter det? Ja. Och nu har han förvandlats. Och detta är konst. Så vi måste alltid fråga oss, liksom, vem är det som producerar konsten, utifrån vilka premisser, och vem är det då som beställer den eller köper den och så vidare. Och det här var ju enorma projekt, och om man då tillhörde den absoluta eliten och speciellt då hade då varit ute och hämtat jättemycket rov, så måste man bygga ett slott. Det är därför detta lilla land har hur mycket barockslott som helst. Och runt i Sverige, överallt i varje buske, för ett jätteslott plötsligt. Som alla familjer har enorma problem med. Och det här är Skoklosters slott, va? Och det bygger alltså Carl Gustav Wrangel. Ni ser, det här är hans matsal. Och han bor aldrig där i princip. Utan han bygger detta enorma slott bara för att överhuvudtaget platsa i hierarkin. Förstår ni? Och det är väl intressant. Och då säger man så här, jaha, men de här tech-killarna då, vad bygger de liksom? Ja, några av dem samlar på konst, men ganska få. Men de visar aldrig sina interiörer.
Och det är intressant. Och så påstår de då att de lever väldigt enkelt och så vidare. Men nu tack vare alla de här Bellingcat och alla de här stora avslöjandena om alla de här paradisen och alltihopa, då har det ju visat sig att de äger ju lika mycket hus och har köpt old money's jättemycket palats överallt och så vidare. Men det är ingen som känner till det, va? Så det är precis tvärtom kan man säga nu, att man liksom inte erkänner. Musk påstår ju till exempel att han bor i en tvårummare. Men han har i realiteten jättemycket palats, men som då inte ska visas upp liksom. Så det är så intressant det här med vad som är tillåtet och inte tillåtet. Och drottning Kristina, hon är ju oerhört fascinerad av just det här med att skapa. Och det är man ju på 1600-talet. Idén om det kungliga. Och hon är ju då en person som i hög grad då är queer. Och vilket för den här tiden inte var så problematiskt som det har varit från 1800-talet och framåt. Eftersom könsrollerna var visserligen åtskilda, men de var inte åtskilda på det sättet. De olika normerna som de har varit, med liksom avgrunden mellan det maskulina och det feminina då på ett eller annat sätt. Så vad hon gör, Kristina, det är ju då att hon tycker att Sverige är för litet. Hon vill liksom expandera som drottning och hon ser inte att hon har avgått som ordförande för den här stormakten, utan hon ser bara att hon har förflyttat stormakten ut i Europa och bosätter sig då i Italien. Och hur lanserar hon sig själv? Ja, hon lanserar sig just som en sån här krigisk nations liksom drottning. Och då ser ni att hon är klädd i någon slags martialisk uniform. Det kallar man för det martialiska efter krigsguden Mars. Ni vet, grekernas och romarnas krigsgud Mars. Men hon är samtidigt också otroligt fascinerad av Alexander den store. Så hon undertecknar alla brev när hon då beger sig ut i Europa till Kristina Alexandra. Det är väl intressant. Och hur ska hon då liksom kunna inta den rollen och ändå vara kvinna i en kultur då som då visserligen är mera gränsöverskridande? Jo, det gör hon då genom att klä sig som Minerva, som är krigets gudinna eller Athena, va? Så då liksom går hon tillbaka till antiken, och det gör man ofta under 1600-talet för att liksom. Och vad hon gör sen, Kristina, är när hon är på väg mot Rom, då försöker hon byta kön. För att hon tyckte att den kvinnliga normen var alldeles för underordnad. Så hon accepterade då inte, säger hon i brev då. Och det försöker hon göra genom de vises sten, alltså genom alkemi. Och hon behandlas i nästan ett halvår och tror i, och det här finns det brev på, det här, jag hittar inte på detta. Och hon tror att hon har fått en penis när hennes livmoder trillar ut. Och sen förstår hon ju att det inte är så och så vidare. Men det här är så intressant tycker jag. Alltså här ser vi hur könsnormer, här ser vi hur alla de här olika sakerna. Någonting som skiftar, men samtidigt så finns det broar till vår egen tid. Sant? Och det är därför historia är så viktigt. För att om man tänker liksom hela tiden på nuet, då förstår man inte om man inte förstår dået. Och det är därför vi måste få in mera historia helt enkelt. För att annars så liksom blir allting obegripligt, eller så antingen tror man inte att det går att ändra på. Och förstår ni? Så det finns en sån potential också att använda sig av historien. Och Kristina, hon älskade ju såna här fantastiska fester och olika manifestationer av stormakten. Och bland annat hade de otroliga karuseller. Och det här är då en man som heter Pontus de la Gardie, som var son till, pratade jag om den i början? Det gjorde jag inte, va? Jag sa aldrig någonting om dem. Som alltså var syster till Karl den tionde, kusin till Kristina. Och det här är Magnus Gabriel de la Gardie, Sveriges rikaste man. Och här ser ni det här, titta så han ser ut. Visst vore det kul att träffa honom? Man undrar liksom hur han rör.
för sig. Men här ser ni också då vad klass och det här med då som handlade verkligen om blodet, va? Där de påstod sig då ha det blåa blodet och därmed så platsade de högre i hierarkin. Så hon är prinsessa och därför står han ett steg ner, eftersom då han är ändå en av Sveriges rikaste män, så han står ju ganska nära henne. Och hon håller en ärtskida i handen och det betyder att hon är med barn. Det kan man nästan se där. Men visst är det ett intressant mode. Och det här är den aristokratiska rollen. Och vi skulle ju kalla honom för feminin, inte sant? Så ordet feminin på det sättet handlar inte om den här tiden, utan en aristokratisk roll. Han har ju gått hos balettmästare, ser ni det? Man gick ju hos balettmästare. Alltså, eliten skulle särskilja sig. Steg de in i ett rum så skulle man se det direkt. Och eliten fick bara avbildas med gras. Jag ska prata om det mer. Gras, nämligen då att man liksom höjde sig över alla andra i hierarkin. Och det gjorde man genom fäktning. Alltså ungefär som folk idag tuktar sina kroppar. Va? Om man inte tuktade sin kropp och inte hade det här fantastiska språket, då kunde man liksom inte heller platsa i hierarkin. Nu ska vi se. Ja. Så det där är alltså hans bror. Och han ser ju jäkligt tjejig ut med den där underbara kjolen, inte sant? Och då hittade jag i Österrike. Om ni inte har varit i Wien så måste ni åka dit och gå på deras jättemuseum. För Habsburgarna är de nästan som har lagt ner mest pengar på konst. Och jag älskar den här mannen, för han är liksom martialisk. Men inte på det sättet som Karl den 12:e är, ser ni det? Han är lite så här... Och det är just det där, vilken tid är det och vems kroppsspråk är det vi talar om? Och allt det vi identifierar med femininitet, det kan man då säga finns i den här aristokratiska rollen. Va? Och det är väl intressant. Och jag tycker han är så underbar liksom i hela sitt kroppsspråk. Medan då Karl den 12:e, varför gör han så där? Ja, det gör han ju just för att bryta av. Alltså han vill ju då... Var hängde alla de här porträtten då? Alltså porträtt är ungefär som selfies, va? Som man då skickar till sina släktingar eller vad det är, och så sätter de upp dem på väggar. Det gör man ju inte med selfies, men det är i alla fall ett utbyte av porträtt. Och varför är porträtt så viktiga då? Ja, jag har olika teorier om detta och jag har skrivit en avhandling om porträtt. Och jag tror, och jag har gjort en utställning också om selfies på Konstakademin. Och jag tror att det har med att göra någonting grundläggande för oss som människor. Alltså hur blir vi till? Och jag utgår då ifrån feministiska psykologer som säger att vi blir inte till genom, som Freud hävdar, liksom, att vi slår oss fram och blir en ensam individ som ska vara stark och klara sig. Utan precis tvärtom, att människans främsta behov, det är att få kontakt. Och hur får då det lilla barnet kontakt med vem det nu som är dess liksom vårdnadshavare, så att säga? Jo, det får man genom just ansiktet, att läsa ansikten. Och det där upptäckte jag när jag jobbade på Gripsholms slott. Där har Nationalmuseum över 4000 porträtt, den så kallade porträttsamlingen. Och har ni inte sett den, tycker jag absolut ni ska åka till Gripsholms slott, för det är fascinerande. Men när jag jobbade där, då kunde folk komma ut med något vilt i blicken och säga, jag står inte ut och vara där inne. Det är 5-10 000 ögon som förföljer mig. Och då börjar jag undra, vad är det som händer? Liksom? Vad gör porträtt med en? Och det är därför jag tror att selfies inte bara är en sån här liksom narcissistisk tradition. Utan det är någonting grundläggande där. Att ni tittar på mig när jag föreläser nu och jag tittar på er. Om ni satt så här allihopa, då ska jag... Förstår ni? Det är ju det här hela tiden liksom. Och att vi blir till i mötet med andra. Och det är därför jag tror att barn blir psykotiska, ni vet, när föräldrarna bara går och tittar i sin telefon. Då blir jag så här djupt upprörd så jag måste säga något på tunnelbanan. För man bara tänker, gud, de får ju liksom ingen... Alla barnvagnar, man vänder barnet ifrån. Ja. Så att, och
då är porträtt jätteviktiga, va? Och då skapar man de här jättesalarna då med kungliga regenter och så vidare. Och då kan ni tänka er att då kanske de kungliga regenterna ser ut så här, och sen plötsligt hänger han där. Han är ju briljant, sant? Han skapar ju då ett ideal liksom som bygger på att den karolinska traditionen som börjar då med Karl den tionde och de här blå uniformerna som de har, men som liksom kulminerar då under Karl den XII:s tid när stormakten är som störst. Och då är det ju väldigt, väldigt enkelt, va? Och så bär han ju inte peruk. Och det är ju intressant, för att det gjorde nästan alla de här männen, för att de skulle liksom, deras person skulle bli så mycket större och inte ha så mycket mera rum. Och Karl den XII då, det har jag ju berättat om, den här målningen då, som var en av orsakerna till att jag ville verkligen göra det här rummet om nationalismen då. Och det är ju för att ni vet att det här har aldrig hänt. Kungen har ju inte burits på det här sättet, men ändå är det en av de starkaste bilderna i den svenska konsthistorien. Utan det är ju så att Karl den XII, han dör ju i Norge då vid Halden. Och sen transporteras hans kropp ganska snabbt till Uddevalla där man kremerar honom. Och sen så förs kroppen då till Stockholm. Och det här handlar om den armé som då inte är i Fredrikshald, utan den armé som är, har varit i Sverige, gått på sommaren över fjällen in till Trondheim och befinner sig i Trondheim, och nu sitter de fast i mitten av Norge och måste snabbt ge sig tillbaka. Och då går de på vintern över fjällen och det dör över 3000 soldater och 700 blir på olika sätt skadade då, sönderfrusna. Så det Cederström som gör den här målningen, han vet detta. Så han bakar ihop den här tårtan och gör den här bilden då. Och då berättade jag för några av era kollegor här att när vi öppnade, då hade jag gjort en liten video om den här och om Anders Zorns midsommardans, som också är då en extremt skapad bild. Och inte alls att Zorn, åh vad underbart, nu måste jag bara göra det här. Utan han skapar hela idén, jag kommer inte gå in på det nu, men i alla fall. Så han liksom bygger upp hela den där tanken, och den visas på en stor utställning där nationalromantiken då lanseras 1897. Här då, så efter en halvtimme, då, vad heter han nu, sa vi, han den här SD med, tack. Han, efter en halvtimme går han ut och säger, nu är Margareta Gynning på gång igen. För att de älskar Karl den XII. Man får inte röra honom överhuvudtaget. Och att någon påstår att, han, att den här, det här aldrig har hänt driver dem till vansinne. För de bygger hela sin etnonationalism på just den här idén om den svenska rasen. Va? Och då är det så intressant att det är två sådana här målningar. Den första är till världsutställningen 1878. Och då är det mest franska modeller som är lite små, har mustasch och mörkt hår. Och sen då så säljs den jättemålningen till Ryssland. Och det retnar etnonationalisterna i Sverige. För det är på 1870-talet som nationalismen verkligen sätter igång i Sverige. Och då beställer de en ny. Och då plötsligt börjar alla bli blonda. Ha muskulösa kroppar som då blev det nya mansidealet och så vidare. Och vad är det då? Jo, Helene Lööw säger att varför SD och nynazisterna då, vilket ju de var från början, älskar karolinerna, det är för att de identifierar dem som SS-soldater. Nämligen att SS-soldaterna älskar Hitler och att de, även om han är död, så kommer de vara honom lojala in i döden. Och det är samma sak då med, de menar, vad karolinerna gör med Karl den XII. Och det är då den här skulpturen kommer på, i mitten på 1850-talet eller 1860-talet, ni vet, i Kungsträdgården. Man har enorma nationella manifestationer, men det börjar faktiskt i Lund där man då går ut olika såna här etnonationalistiska grupper och lägger ner kransar vid det så kallade Karl den XII-huset i Lund, och där man sen då har olika marscher och så vidare. Och sen blir Skansen blir en av de här ställena där man verkligen firar. Man går från hans skulptur då i Kungsträdgården till Skansen och så vidare.
Så att jag tycker att det är så intressant det här. Det här är ju ändå den mannen som förlorar stormakten. Inte sant? Att det är honom man då verkligen firar. Och det här tycker jag gör också att man också alltid måste fråga sig vem, och det vet ni som konstnärer, vem har gjort bilden och i vilket syfte? Alltså vi måste ju verkligen när vi nu bombarderas av bilder fråga oss liksom, vem är det som gör den och varför? Och det där har jag skrivit mer om som ni kan se i min bok då, den kommer här nu. Och där ser man just hur de brukade gå de här grupperna. Det var, vad heter det, SD och så var det, de hette ju inte SD då utan de var ju nynazistiska grupper och de skinheads. Då gick de från Nationalmuseum för att vi hade Karl XII:s likfärd och så gick de till den här skulpturen då. Och sen uppstod det jättekrig mellan dem och anarkistiska grupper. Och det här då med det martialiska, det jobbade jag mycket med Ann Petrén som jag har jobbat med i jättemånga olika omgångar då, i olika projekt. Och vi hade ett projekt som hette Transformationer där vi diskuterade just det här det martialiska idealet. Och då hade hon en sån här underbar balettkjol, ni vet som han hade den här De la Gardi. Och sen då det här. Och där pratade hon då om kroppsspråk och arbetade med. För jag har alltså jobbat väldigt, väldigt mycket med kroppsspråk för att om man då har fostrats in i olika roller och könsbegrepp och så vidare så tror man att man ändå bara kan bryta saker. Men om man då övar kroppsspråk och tittar på till exempel porträtt från äldre tider och försöker, jag ska berätta mer om det sen, hur vi brukar göra. Då plötsligt så upptäcker man till exempel att kvinnor i då vår kultur kan inte gå in i ett rum och göra så här. Alltså, nu intar jag rummet. Utan, och det har förvånat mig något fruktansvärt. Så när vi då gör de här olika kroppsspråksövningarna så upptäcker man hur de sitter så här. Nej, jag kan inte. Och då, det här, om man hade frågat om det så hade de ju sagt, självklart, jag kan inta rummet. Så det är det där. Vad säger vårt kroppsspråk och hur vi förhåller oss? Och hur saker och ting är? Och det är därför jag har jobbat just med kroppen. Och då är det ju det martialiska, för det går ju tillbaka till det här med incelmän nu. Alltså, och hela det här med woke-kulturen, sant? De är ju livrädda för allting som då vill förändra de här normerna och vad det betyder. Och där ser man ju det också på kroppsspråket. Va? Och här handlar det ju då om just att det här är liksom, det är verkligen idealet. Det är den här den martialiska, osårbara hjälten, inte sant? Som liksom krossar alla. Och där kan man ju säga då att det är ju det Putin till exempel uttrycker med sitt kroppsspråk. Alla de här kroppsövningarna han håller på med alltihopa. Som går tillbaka till just den typen av machokultur då. Och som har sina rötter i det krigiska verkligen på ett eller annat sätt. Men så här såg ju faktiskt Ludvig den 14 ut. Och ni vet att han var den som hade den första ballettdräkten, det tycker jag är så underbart. En tutu. Det var en man som bar den. Och hans bror var ju en mycket känd transsexuell som, vad heter det, älskade att hålla på med crossdressing då. Och här är han då när han presenterar sig som monark, nämligen i en opera där han är Apollon. Och det här är den första ballettdräkten. Och det är alltså en man som bär den. Så att vi måste ju alltid fråga oss liksom vad saker och ting är. Och då tycker jag det är så underbart att vid den här tiden, den manliga normen då, då var den viktigaste delen på mannen, ja, det var i alla fall en av de viktigaste delarna på mannen, var hans ben, hans vader. Och det är det då som ni ser, de hade ju de här, om man tillhörde den översta eliten och speciellt var kunglig, hade man röda klackar, känner ni det? Så jag menar, hela hans kroppsspråk är ju då anpassat efter just den här ballettkulturen. De hade en slags hosor som var av silke, som de fäste och som trillade ner hela tiden. Mm.
Men de var ju bra på ballett så fångade väl upp dem. Men jag tycker att det är väldigt kul. I den där Gripsholmssamlingen finns ju de här. Och där kan man ju se att hon intar en martialisk pås. Ser ni det? Det är hon som är regenten. Jag vet inte riktigt vad kungen gör där. Han försöker. Men ni ser, titta där. Die Hausfrau som sitter så här. Va? Så det här med kroppsspråk är jätteviktigt. Och när jag förstod verkligen att Putin skulle göra något jättefarligt, det var under Sochi, alltså OS i Sochi. Då stod han och tog emot alla de här utländska regeringscheferna. Och han blev mer och mer förbannad eftersom han redan då såg sig som en tsar och som då alla skulle liksom, som Trump då, kiss the hand, va? Och det skulle vara väldigt liksom så här. Och alla bara gick förbi honom och han blev helt vansinnig, hade ett sånt här otroligt skrämmande kroppsspråk så man förstod att han verkligen var ute efter hämnd. Så att det är det vi också måste börja titta på mer. Vad är det för kroppsspråk vi möter och vem då är det som skildras? Och i det här fallet så är det ju det att i Gripsholmssamlingen så finns det ju nästan bara överklass. Och sen så finns det då den intellektuella eliten kan man säga från 1850 och framåt till idag då. Men det här är ett porträtt av Eva Bonnier som jag skrev min avhandling om. Jag skrev om Eva Bonnier och Hanna Pauli. Och det här är hennes husföreståndare, hennes familj. Bonniers var en av Sveriges rikaste familjer vid den här tidpunkten. De var judar och hade då kommit från Danmark och etablerade sig då som bokförläggare och så vidare. Och hon sitter som då en anställd, så sitter hon och läser tidningen. Visst är det intressant? Och vad hon har på sig här, det var vad man satte på sig för att de var så fyllda och svarta tidningarna. Så att hon måste ha ett skydd liksom. Så hon har inte på sig något förklä för att hon är, för hon liksom bestämde över hushållet då eftersom hon var husmamsel då som sitter. Men titta på den blicken. Va? Visst är det fantastiskt? Så, men det är en av de få porträtten på Gripsholm då som handlar om arbetarklass. Och det är ju intressant. Vilka är det vi möter då i de här? Och då är det så att när jag höll på att utveckla de här teorierna om kroppsspråk träffade jag en schweizisk konstnär. Jag tillhörde ett stort EU-projekt med olika konstnärer ute i Europa. Och där lärde jag känna Eva Saro. Och hon är schweizisk konstnär som har ett institut i Schweiz som diskuterar det här med bildtraditionen och konsumtion och hur människor har... Och tillsammans så utvecklade vi en teori då om hur man kan göra det här med grupper. För att när jag har visningar då, det har jag inte haft med er, men då får alltså grupperna arbeta. Och vad de gör då är att om man säger att det är 25 stycken i en grupp, då delar man upp sig i ungefär fem grupper, var fem i varje. Där en får vara den avbildade eller avporträtterade, och det kan ju också vara ett fotografi eller vad det nu är, som sitter. Och de andra instruerar den personen att sitta precis som den här figuren då som är i porträttet. Och det där låter ju enkelt liksom, att de är ungefär som regissörer som, ja. Och sen får den som då har blivit utsatt för det här, som är personen liksom, berätta hur det känns. Och det där blir jätteintressant då. För många kan känna sig oerhört hotade när de tvingas in i ett kroppsspråk där de inte känner sig liksom, eller tvärtom kan känna sig väldigt befriade att de får inte ha på sig som liksom är någonting annat. Så det är det vi gör. Och här i transformationer då så handlar det väldigt mycket just om transformationer. Alltså vem har bestämt vad normerna är och på vilket sätt. Och där vi då arbetar just med kroppen, va? Och där de här grupperna får liksom sitta och arbeta på olika sätt. Och... Och här handlade det just om nationalism, om kroppsspråk och också om konstnärsrollen då. Och jag var några av er såg den här när vi var på museet. Ja. Som är då ett sånt här typiskt porträtt från 1700-talet med just Carl Gustav Tessin som var son till den här jätteinflytelserika Nicodemus Tessin. Han gifte sig med en av Sveriges rikaste kvinnor då, Ulla.
och Tessin. Och här är hennes släkt liksom. Och det här porträttet gör Tessin för att ännu mer etablera sig som blåblodig adel. Va? För nu har han liksom då, deras mamma, det var mamman som hade den största makten då. Lilje hette hon. Henne har man ju aldrig hört talas om, men hon var en av Sveriges rikaste och då hade den största liksom början på industrin som växer fram vid den här tiden då. Och här är de ett teaterkompani. Så det är det vi måste komma ihåg. Hur har då de här framställt sig? Vilka syften och så vidare? Och då de första teatrarna, det var just adelskompanier som bildades av förmögna familjer där de klädde ut sig och spelade teater på olika sätt. Och här är de då, ser ni det, utklädda till commedia dell'arte-figurer. Och det där är ju intressant då, hur man då kan arbeta med det. Och det gjorde vi mycket. Så här ser ni. Vi har till och med stoppat in oss själva där. Men här var en annan utställning som jag gjorde om Alexander Roslin. Vi var flera som gjorde den. Och där det just handlar, ser ni, det fanns alltså böcker om hur man skulle lära sig, hur man rörde sig och hur man förflyttade sig. Och där hade jag gjort en hel serie kabinett som tog just upp den här, den adliga rollen. Och där tog jag upp just Marie Antoinette och diskuterade då hur kvinnor med makt kunde då liksom arbeta med de här. Och då är det så intressant att det här är två konstnärer från den här tiden. Det här är en arkitekt som heter Adekrans som bland annat har byggt Kinas slott. Alltså en mängd olika fantastiska 1700-talshus. Och han tillhörde adeln, ser ni det? Titta på hans kroppsspråk. Och bredvid sig så har han då Johan Pars som då inte var adlig. Och han får alltså inte framställa sig i så här dyrbara kläder. Så det fanns hela lagar och reglementen. Att det var bara den översta eliten som fick framställas med gras och med så här dyrbara kläder. Han är klädd i lite siden, ser ni det? Och han är inte sminkad på alls samma sätt som han är och har inte alls det här kroppsspråket då. Så att det är ju intressant att det fanns direkta regler som sa att man inte fick. Så att det visar ju också på hur stor makt de här eliterna hade vid den här tidpunkten. Vad är då det stora idealet? Ja, det är ju då oftast klassicismen, antiken. Alltså ser ni den här typen av ansikte? Och som det är faktiskt det ansikte som de flesta opererar in idag. För att det är ju så här att de ser ju likadana ut allihopa tills de börjar åldras och så ser de ut som punkterade däck. Ja, jag tycker det är så sorgligt. Alltså alla bra skådespelerskor, de kan ju inte röra på ansiktet längre. För de är liksom så fulla av botox och vad det nu är för någonting. Men det tråkiga är just att alla opererar in samma klassicistiska ansikte. Och någon som faktiskt vägrade att göra det var Greta Garbo. För när hon kom till Hollywood redan då så opererade de dem. Så det är inte någonting nytt för vår tid. Men nu opererar sig ju stora delar av mänskligheten. Men det gjorde man alltså inte vid den här tiden utan det var ju främst då inom filmen och teatern. Så hon bad istället att de skulle måla hennes ansikte som en klassicistisk. Ser ni? Så man har betonat då ögonen och allt det där så att man ser liksom var idealet kommer ifrån. Och sen det här vita sminkade ansiktet. Men det här var ju en skulptur som var helt målad, det vet ni ja. De var ju inte vita. Utan hade vi gått på Parthenon så hade det funnits fullt av ansikten som både kunde vara svarta och vita och allt möjligt blandat som hela det här riket såg ut, det romerska riket då. Eller i Rom, eller om det nu var det grekiska riket. Och det där tycker jag är så intressant då, att det är på 1700-talet man liksom inför verkligen den vita rasen på det sättet. Att det är då Winckelmann säger nej, alla antika tempel var vita. Så att alla de här normerna vi tror är liksom naturliga på ett eller annat sätt är ju faktiskt inte det. Och då är det så intressant att den här, jag har gjort en utställning som heter Handgjort som handlade om vår teckningssamling. Vi har en av världens främsta teckningssamlingar. Vi har fantastiska teckningar alltså. Så har ni aldrig varit där så har man rätt
och beställa en tid. Och så kan man ringa då den avdelningen och sen så begär man fram, så kan man få titta på originalteckningar. Så att det är fantastiskt sådana teckningar vi har. Och då hittade jag den här av Watteau. Och Watteau är en av då 1700-talets mest kända konstnärer. Men den har nästan aldrig visats. Det här är tre ynglingar som från början då hade varit slavar och som sen då hamnade i Frankrike på 1700-talet. Men på grund av då den kultur vi lever i, där den vita normen är då som starkast, så har liksom det aldrig visat. Men det gjorde vi verkligen då i den här utställningen. Och på Gripsholm finns också det här porträttet då, av en man som heter Tuxon, som då tog hand om Karl XV:s rökvanor på Ulriksdals slott. Mycket intressant person, och den släkten har växt jättemycket i Sverige då. Och det finns jätterolig korrespondens då, där de försöker ta reda på. Och han råkade fruktansvärt illa ut på grund då av rasism verkligen, och slutade sina dagar på ett väldigt snöpligt sätt. Men det är så intressant just, det här porträttet visades, har aldrig visat, men jag visade det då under den här utställningen om selfies. Och där bad vi också människor skicka in då selfies av olika slag. Och det var så kul, för att då kom alla, skickade in liksom olika typer av selfies. Och det blev ett sånt oerhört liksom gensvar. Och vid den tiden så hade den här Rick Jones, vet ni vem det är? Det är en modeskapare då som verkligen gör kläder då som bryter normer, men som under de senaste åren har anpassat sig mer och mer. Men när den här utställningen gjordes var han fortfarande väldigt radikal. Och då gjorde han en utställning, gjorde han en modeshow som man kallade för Vicious Bitches. Och det handlade om att han var så trött på alla de här modellerna som var så gravt anorektiska då. Så då hade han tagit upp oerhört starka förebilder i USA av idrottskvinnor. Och de då hade en modeshow som liksom hade ett helt annat kroppsspråk och ett helt annat förhållningssätt. Men nu är han inne igen då på att ha de här extremt magra figurerna. Ja, I shop, therefore I am, säger Barbara Kruger här. Som sagt, att handla då. Vad kostade en sån där klänning på 1600-talet då? Som Kristina till exempel bar. Ja, de kostade som en liten herrgård. En klänning. Så när man tittar på alla de här filmerna nu som har gått om Katarina den Stora och så vidare, så har ju de hur mycket klänningar som helst. Och det stämmer inte. För att det var så fruktansvärt dyrbart. Det var ju riktiga juveler som syddes på kläderna. Och ni vet drottning Elisabeth av England, hon hade ju, la ju ner enorma summor. Men man ser att det är ofta samma klänningar hon bär, för att de är så fruktansvärt dyrbara. Va? Och Kristina, hon går ju in i den här rollen då, som är den kungliga rollen verkligen. Redan när hon är 6 år när hennes pappa dör då. Så att hon är ju en vuxen i miniatyr från det hon är 6 år liksom. Och då är det ju intressant hur det här modet ser ut. Här ser ni, hon är ju, har ju så mycket på sig så att hon knappt kan röra sig. Men värst tycker jag habsburgarna är. Ser ni vad stiliserat det är? Och det spanska hovet, de var så här, alltid svart. Och sen ofta då de här fantastiska perukerna och alltihopa. Och det berodde ju på att det var total incest och inavel i Habsburg. Delen då. De gifte sig ju med alla sina kusiner och sysslingar, och till slut hade de ju haker som hängde ner och jättenäser då. Och då var de ju tvungna att ha de här fantastiska håruppsättningarna liksom. Det är helt fascinerande. Kompensera för de hängande hakerna. Ja, eller liksom för att liksom det skulle gå utåt och inte, förstår ni? Men visst är det ett fascinerande porträtt, och det säger så mycket om makt, gör inte det? Tänk om en sån här kvinna hade kommit in här. Va? Så här liksom utrymme. Men samtidigt, i Holland så såg man ut så här. Och då var det makt och hierarki. För då är vi en borgerlig kultur. Och då skulle man inte visa sin rikedom. Hon har möjligtvis någon guldkedja eller något sånt där. Men den spetsen, den spetsen kunde kosta lika mycket som en halv herrgård. Så det är också där att lära sig avkoda vad någon har på sig. Och då var det ju hantverket som liksom var det viktiga. Men det här var ju inte det skönhetsideal som segrar då för kvinnor i Europa, utan det var ju det här då femininitet.
kommer nu då på 1800-talet. Och då kan man säga att den som verkligen då sätter igång det där, det är Marie Antoinette. Och det är intressant i den här filmen av Coppola, har ni sett den? Mm. Ja, för där är det ju en underbar beskrivning just om konsumtion, inte sant? Hur de konsumerar enorma mängder då. Men samtidigt då så beskrivs då männen där, alltså Ludvig den 16 och hela hans krets och så vidare, som extremt manliga som är ute och jagar hela tiden. Och det var de verkligen. De var verkligen ute och jagade och så. Men de var ju extremt vad vi skulle då kalla för feminina, va? Så de gick ju omkring så här hela tiden och hade ett helt annat kroppsspråk. Och det förstår inte Coppola, utan hon är fortfarande låst liksom att det här är ett flickrum. Och det flickrummet finns inte tidigare, utan det är ju någonting som skapas av den här kulturen. Och då är det Marie Antoinette och Madame Pompadour bland annat som sätter de reglerna för vad femininitet ska vara på ett eller annat sätt. Och jag har alltid med reklambilder, för jag hittade den där. Jag tyckte hon hade så liknande ben som Ludvig den 14, det ser ni. Det är en sån där notarannons som var i jättebilder ute på stan. Och där hon sitter och konsumerar bostadstidningar, alltså hon ska köpa sig en lägenhet och liksom stiga i hierarkin. Ja, Marie Antoinette, hon lanseras först. Hon var ju österrikisk prinsessa. Hennes mamma var ju en av Europas mest inflytelserika regenter och hade ju haft enorm makt. Och hon då låter ju sin dotter då i ganska ung ålder gifta sig med den här prinsen då i Frankrike. Och då kläs hon upp i så kallad robe de cour, som är en klänning då som man hade extremt smala midjor och de var väldigt liksom breda. Man kunde inte gå igenom en dörr, utan man fick liksom gå från sidan så här för att komma igenom. Och den typen av dress då lanseras hon. Men när det då kommer nya ideal, då försöker hon, och det är då också revolutionen börjar växa fram, och man reagerar mot den här då, det vi kallar då för ostentiva konsumtionen, alltså conspicuous consumption då, som pågick. Och då lanseras hon efter ett Rousseau-ideal som den borgerliga modern, som här är ute och går med sina barn i parken. Och det är en svensk konstnär som heter Wertmüller, som hade jobbat hos Roslin, som gör den. Och den ställs ut på salongen och hon blir vansinnig. För att hon är inte tillräckligt förskönad här. Så här såg hon förmodligen ut. Och då hade hon inte tillräcklig gras. Och det var inte tillräckligt klassicistiskt ideal. Och därmed då så misslyckas hon med den här lanseringen av henne som den här nya monarken, modern liksom med barnen. Och inte alls den här då ostentiva. Och det är därför ni vet på Versailles så bygger de ju en hel liten bondgård där de går omkring och leker bondgård. Och det är just i lanseringen, det är en del av lanseringen, för att liksom göra då det här maktmissbruket som hade pågått så länge i Frankrike mer accepterat då, och där de skulle vara mera folkliga, så de gick ju och mjölkade kor och gick omkring med lamm och så vidare. Ja. Varför då kommer en sån stark reaktion mot kvinnor i den franska revolutionen? Från början är ju kvinnorna med. Ja, det beror på att under 1700-talet, och det börjar redan på 1600-talet, så skaffar sig kvinnor, de kan inte ha reell politisk makt på samma sätt då som männen, men vad de kan göra är att de kan utnyttja salongsväsendet som de bygger upp. Och där pågår det hela tiden samtal om makt. Där diskuterar man kultur, där skaffar man sig kulturellt kapital, och det är en hel mängd av kvinnor då runt om i Europa. I Sverige hade vi Bremer till exempel, va, som har de här salongerna och håller sig liksom maktens kvinnor, men också då där de blandas och där man då använder konsten på ett väldigt intressant sätt. På salongerna så är det konversationen som är det viktiga, att man liksom ska uttrycka sig och att de sitter och tittar på målningar tillsammans. Ofta då i Frankrike av Watteau till exempel, som handlar om erotik
botanik, om natur och grupper som rör sig i landskap. Och det handlar ofta då till exempel att de åker till en ö som de kallar för Kytere, och där händer det då en massa erotiska intermesson och så vidare. Och där då att tittande på konst blir någonting som inte bara då handlar om konstverket i sig, utan om berättandet som utvecklar sig i de här salongerna. Och där det då utvecklas en fantastiskt intressant kultur när det gäller analys av bilder, av musik, av böcker och så vidare. Och de här kvinnorna då, de får så mycket makt och inflytande, Madame Pompadour till exempel och så vidare, så att de blir ett stort, stort hot. Så varje gång när vi får de här stora backlashen som kommer, så beror verkligen det på att kvinnorna har tagit åt sig så mycket makt. Och då kommer stora backlashes och då går det ju tillbaka. Här har vi Watteau till exempel, en egen nationalmuseum. Och här kunde man då sitta och tänka, ja, vem är kär i vem? Och så diskuterar man. Och då får ni tänka er de här teaterkompanierna som spelar teater, som har, de älskade ju då crossdressing, de älskade och har de här rollspelslekarna. Och det är det parkerna är till för, ni vet, på Drottningholm. Ena minuten ser man i turkiskt tält, sen går man en bit och ser man i Kina, på Kinas slott, och så rör man sig, så man är inte bara i Sverige, och så går man i den engelska parken, och sen plötsligt kommer ett litet tempel och så vidare. Så att det är som en slags lek som eliten ägnar sig åt då, och som finns också i måleriet på ett eller annat sätt. Jag berättade om Katarina den stora när hon tar makten. Hon var ju en tysk prinsessa då, och när hon tar makten så lyckas hon ju ta livet av sin man. Hon gjorde det inte själv, men hon fick hjälp. Och han var ju spritt språngande galen, så det var ju tur. Men här sitter hon då, och i just en manlig dräkt. Det här är en av de stora garderna i Sankt Petersburgs dräkt som hon har iklätt sig, som hon bar den dag när revolutionen liksom genomfördes. Så hon avbildas i en manlig dräkt, sittande till häst då. Men det är ju inte så hon kommer sen avbildas. Utan det är ju ofta så här då i väldigt eleganta kläder. Men den här bilden hatade hon, som Alexander Roslin hade målat och som Gustav III hade beställt till Gripsholms slott då, där han gjorde i ordning ett helt rum med samtida monarker. För att hon inte tyckte att hon var, hon tyckte att hon såg ut som en rysk skurgumma. Så hon tyckte inte alls att hon var framställd med det här klassicistiska ansiktet. Och titta hur Gustav III då framställer sig. Han har var ju född med en fosterskada. Han hade ju en intryckt panna. Men han framställs ju alltid med det här perfekta klassicistiska ansiktet då. Så han var ju väldigt nöjd med det porträttet, medan Katarina då tyckte att hon såg fruktansvärd ut. Och när det gäller Katarina då, så säger alla nu att det Putin håller på med i Ryssland, det är ju då att han försöker återskapa det gamla sovjetsamhället. Och det tror inte vi forskare på överhuvudtaget. Och vill ni läsa någonting om rysk historia, så läs den här Simon Sebag Montefiore. Vet ni om det? Han skrev sin doktorsavhandling just om Katarina den stora. Och sen har han skrivit om Stalin. Och han har skrivit om Romanov-familjen. Den är på 900 sidor. Men där hittar man nycklarna till vad som händer. Ni vet, när kriget inleddes i Ryssland så förnedrade Putin alla de här, hans makt, de underordnade, alltså de här som är högst i hierarkin, men som han sitter då skäller på som en liten skolmagister, inte sant? Var fruktansvärt otrevlig. Det där går tillbaka till Peter den Stores tid. Peter den Store, han hade två regeringar. En som då regerade på dagen, han var ju den som bestämde. Men sen hade han ju alla de här då adelsmännen runt sig, hela den här eliten då. De förnedrades, de hade makten på dagarna, eller han hade makten, men han liksom fördelade den till dem. Men på nätterna, då var det ett gäng med dvärgar. Dvärgar finns ju nästan alla hov i den här tiden. Och de här dvärgarna då, de förnedrade de här adelsmännen på nätterna. Så då var det en liten kvinna som regerade.
Och de söp hela nätterna igenom. Det där fortsatte under Stalins tid. Det var det Chrusjtjov, hans roll var rolighetsministern i den här kretsen på nätterna då. Katarina, hon levde bland annat tillsammans med Potjomkin, vet ni vem det var? Ja. Sibel Montefiore har skrivit en hel bok om Potjomkin också som är mycket, mycket intressant. Och deras projekt var ju att de skulle inte då utveckla Ryssland bara mot Europa, utan de ville ju gå hela vägen till Konstantinopel. Alltså de hade, och det är det som Putin är ute efter, va? Att skapa det här Storryssland. Och då måste vi förstå att för honom så finns inte Ukraina, utan han vill att det ska heta Lillryssland, för det gjorde det då. Och han utgår ifrån en man som heter Ivan Iljin, som ledde de här som hade lämnat Ryssland under revolutionen. Ni vet, de vita kallas de för, va? Och de bodde ju då i Paris och de här olika städerna och hade ju ett jättemotstånd, bland annat i Ukraina, mot just kommunisterna. Och Iljin, det är han som säger att det finns inget Ukraina. Så när Putin säger detta så tror man ju inte att han är klok. Men han utgår alltså från en etnonationalist från ungefär 1910-talet. Och då blir ju historien intressant där, va? Att vi liksom ser vad de gör, de här etnonationalisterna. De plockar ut de här olika delarna liksom. Och den här nationen under Katarinas tid blir ju enorm. Är ni trötta nu? Nej. Okej. Okay. För jag känner att jag har minst en kvart kvar. Står ni ut? Ja. Ja. Det här är i alla fall den man som då skildrar alla de här, Alexander Roslin. Och hur får han sin makt då? Jo, han kommer från Malmö, från ganska lågt ner i hierarkin, kommer till Paris och träffar en kvinnlig konstnär som faktiskt sitter i Franska akademin vid den här tiden. För kvinnor kunde alltså sitta i styrelsen för Konstakademin på 1700-talet. Det gjorde de i Sverige också. Och hon heter Marie-Suzanne Girost och ni har alla hört talas om henne, för det är hon som är damen med slöjan. Och då är det så symptomatiskt att det här är en mycket känd målare i Frankrike. Men fransmännen är absolut sämst på att ta fram kvinnliga konstnärer. Nu börjar de upptäcka dem. Men vi andra har hållit på i 40-50 år nu. Men det är så intressant tycker jag att hon är liksom helt dold för oss. Nämligen att hon är då en extremt aktiv konstnär. Och det är hon som tar in honom i det franska samhället. Och då var det så att Marie Antoinette, hon hade då tre kvinnliga huvudmålare som hon hade och som hade ofantlig makt vid den här tiden och som hon stod nära. Så att han hamnar ju mitt i smeten. Och det är hon som sitter och målar här och han. Och det porträttet visas ju nästan aldrig annars. Nu har vi gjort det de sista 10-15 åren sedan vi köpte in det där porträttet. Men visst är det intressant med vår historia och hur man då blir framställd. Och här är en annan drottning då förutom Hedvig Eleonora som jag nämnde. Och det är ju Gustav III:s mamma. Det är hon som skapar alla de här teatrarna. Det är ju faktiskt inte Gustav III. Det är hon som skapar, med faktiskt hennes man Adolf Fredrik, så skapar de det första teatern på Ulriksdal, då, den som är Konfidansen nu då. Och sen byggs den här stora på Drottningholm då. Och sen byggs det på Gripsholm, byggs ju också då. Och hon är extremt intresserad av teater. Hon är ju preussisk prinsessa och syster till Fredrik den stora av Preussen. Och det är hon som har den här jättesamlingen som vi får genom Carl Gustav Tessin, som vi såg i början där, som köpte den. Och när han håller på att gå bankrupt, då köper kungafamiljen in den bilden. Och här ser vi henne då, Lovisa Ulrika. Och då ser vi det här femininitetsidealet som fortfarande är förhärskat. Ser ni det? Med de här rosa kinderna och alltihopa. Och då kan vi se det i det här ansiktet som jag pratade om, som alla opererar in. Så kallade duck faces, va? Och vi har armarna till exempel som då har hela det här. Och då arbetade vi i selfieutställningen med det här att kvinnor får inte åldras i vår kultur. Och han hade berättat för mig att på Stadsteatern, så när de ska åka upp till
från sina loger, så åker de hiss och då är det liksom speglar hela vägen runt och alla kvinnor står så här medan männen vågar inte titta för de vill inte se att de är skalliga. Men kvinnorna liksom dras in i de där speglarna för att det är det vi har lärt oss i kulturen, att kvinnor ska göra på ett eller annat sätt. Och då arbetade vi med hur ska vi liksom få in det i utställningen som handlade om selfies då. Och då gjorde vi en hel serie som en video som gick bredvid de här porträtten om femininitet på olika sätt. Och där Ann då arbetar. Och då fick jag visionen om Baby Jane. Har ni sett den? Ja, för den handlar ju om det, om den här kvinnan som inte får åldras, inte sant? Det är den här filmen med Joan Crawford som är fantastisk, Bette Davis. Och då tyckte vi liksom att när vi hade tittat på hennes ansikte, då hade vi funnit det ansikte vi är intresserade av. Och det är just det där, när man gör utställningar, alltså hur... Man kan ju säga en massa saker och alla konstnärer förstår vad som sägs i rummet, men om vi vill prata med några fler, hur ska vi då... Och jag har alltid använt reklambilder eller bilder från nutids Cindy Sherman eller vad det nu är för någonting som arbetar just med hur kulturens visuella repertoar byggs upp då. Och då är det intressant tycker jag att arbeta med skådespelare då, att använda dem som en del av utställningsrummet liksom. Ja. Och vad är det då när man har undersökt, och då speciellt Eva Saro gjort då i de här bilderna då, ja, då ska kvinnor se ut som såna här duck faces, och det gäller ju fortfarande delar av, ja, till exempel hela Trumps entourage, de har ju de här ansiktena allihopa då. Men de ska ha så kallade stone faces, och vad hittar vi då? Jo, i alla de här spelen va. Där har män på det här traditionella sättet då, normen, de har de här stenansikterna då som är ganska åldrade. Och sen ser man också då så här, det här är ju inte ett dugg roligt nu. Så det är också det där att man kan liksom använda bilder där man då diskuterar kulturen, men sen blir det liksom helt omodernt. Men det här var den tiden när de gjorde selfies, alla stod i ett badrum. Och alla älskade den på utställningen, men idag när jag visar alla bara så här, vad är det där för någonting? Så det är också så intressant liksom, hur bilder förhåller sig och hur bilder inte förhåller sig. Men sen gjorde hon en fantastisk dräkt, Ann, för hon gjorde Kerstin Thorvall. Var det någon av er som såg det? Det var en jättebra pjäs. Ja. Och då hade hon en bodysuit, för Kerstin Thorvall var ju som jag väldigt stor liksom, och tog mycket plats. Och Ann är en ganska tunn person och hon tyckte liksom att hon behövde mera pondus. Så då sydde de en hel dräkt till henne. Och då tyckte jag att vi kunde använda den just som icke-norm. För det där är ju en kropp som kanske var 1800-talets kropp. Där man älskade, och speciellt på 1600-talet också, kvinnor med mycket kött. Och då är det ju det där, hur skapas den här idén om konsumtion? Och det har vi ju med i utställningen där också uppe, va? Liksom var på olika sätt. Och det här är en koreansk konstnär som då hade besökt två syskon. Och hennes rum innehöll det här. Och brorsan innehöll det här. Och då ser man, det är fullt av krigsleksaker medan hon då förstås har ballettdräkten och allt det där, va? Så det är ju det här, hur ser de här normerna ut? Och då gjorde vi en hel serie som just handlade om den älskvärda 1800-talskvinnan. För det är ju det man ser i porträtten på 1800-talet av borgerskapet. Att de är extremt älskvärda. Så håller de ner huvudet lite så här. Så har de gärna en liten hund, en liten knähund i knät. Och sen liksom rör man sig. Men när vi håller på med kroppsövningarna, då ser vi plötsligt, ja men jag är bekväm med det, jag är uppfostrad i det. Även om jag kanske inte använder det nu. Medan andra överhuvudtaget inte kan göra de gesterna. Och då är vi där, för den såg ju vi när vi var på Nationalmuseum som handlar om den här lilla ballettflickan. För hon var ju dess motsats. En recensent skriver då, det är en skulptur alltså som vi har på Nationalmuseum som är en av Degas mest kända skulpturer. Och han skriver då, en recensent under den här tiden,
Paul Mans heter han. Han beskrev henne som en fräck balletthoppa, petit rat de l'opéra, och som en blomma av brådmogen lastbarhet med ett ansikte som kännetecknades av ett förhatligt löfte om alla typer av syndigt leverne och bärande tecknen av en djupt vidrig karaktär. För när jag läste konsthistoria, då påstod min lärare som bara hade läst Jansson, ni vet den där boken där det finns 8000 män och 24 kvinnor tror jag. Han påstod då att alla hade svimmat på den här impressionistutställningen. Och då sa han att det berodde på att de hade liksom var påverkade av tidens färgteori som hade löst upp bilderna. Men varför skulle borgerliga kvinnor svimma då? För att en målning innehöll lite ljus liksom. Så jag fattade ingenting förrän jag läste den här recensionen då. Och plötsligt så förstod jag att vad han hade gjort det gav. Vi har den här skulpturen då. Han gör en hel serie där han ställer den här modellen som var verkligen en liten prostituerad flicka. Alltså prostitutionen var ju enorm under 1800-talet. Jag kan inte gå in på det nu, men ni andra har hört det så jag tänker inte köra det så mycket. Men i alla fall... Ska du berätta allt om nu? Men ni förstår, det är ju de här ryska gummorna. Men var var jag nu någonstans? Jo, i alla fulla fall. Så då var det så här att på den här utställningen, då hade han då först haft henne på kavaletten, den här unga flickan då. Vars syster då vet vi var prostituerad, men jobbade samtidigt på Operan. Och det var ju det att de här unga flickorna då, de togs upp till teatrarna väldigt, väldigt tidigt. För att de här männen ur eliten då skulle få älskarinnor som inte hade syfilis, va? Så de blev ju sen kända då liksom mätresser av olika slag då. Och den här tjejen ställer han på kavaletten och sen då han är jätteintresserad av rörelse så han gör massor med små skulpturer och till slut är han framme vid den här då. Och då sätter han henne i en sån här monter som såg ut som såna montrar som de hade på cirkus där man då som handlade just om ras. För nu kommer vi in på rastänkande, va? För det här handlar just om hon var underklass. Hon var liksom fattig. Och man har rätt då att göra vad som helst. För att de här kvinnorna är då redan nersmittade av den här sjukdomen. Då, syfilis på ett eller annat sätt. Så att han sätter den. Och det är därför kvinnorna ur borgerskapet svimmar. För de vill ju inte diskutera det eftersom de har själva fått syfilis av sina män som har gått till prostituerade sedan de var unga och inte fått gifta sig förrän i 50-årsåldern. Först då har de tjänat in en massa pengar. Va? Så att det är ju liksom en fruktansvärd kultur det här. Och det är det de där pjäserna på 1800-talet, ni vet att det spelas fler pjäser av kvinnliga författare i Stockholm på 1880-talet än om män, av manliga författare, därför Strindberg är så förbannad. Och de teatrarna handlar om såna här frågor, va? Skådespelerskan till exempel av Charlotte Leffler, den sattes upp då i Stockholm. Ann och flera andra drev det projektet då, vi hade utställningar hos oss som jag gjorde. Ja, hur ska man veta detta då? Ja, det här är grodan. Och vad är groda då? Det är slang vid den här tiden för liten prostituerad flicka. Alltså trafficking var ju enorm redan då. Och då är vi här med en bild när jag började på museet som alla sa, åh, det är så vackert. Det är borgerskapet som är ute på söndagarna. Eller så är det ett bröllop. Nej, det här är Paris mest ökända bastuklubb. Och det kan man läsa i Guy de Maupassants novell, Pauls flicka. Och det där är så intressant tycker jag, att vi alla identifierar impressionismen som någonting vackert som vi vill liksom titta på. Men det impressionisterna vill, det är ju chockera den samtida borgerligheten med deras dubbelmoral. Va? Men samtidigt då så är de ju helt inne på att det är helt okej med det som pågår. Och inte är kritiska på det sättet, men de är kritiska mot dubbelmoralerna som pågår i det här samhället. Så då gjorde vi en film när vi höll på med det här transformationer-projektet där Odile Nunez arbetade med kroppen på det här sättet. Och vi vet ju nu hur viktigt grooming är.
inte nog med liksom att de är utsatta med den där då, objektifierande blicken, utan de sätter den ju också på sig själva, va? Och det handlar ju om en otrolig liksom, kroppshets och förhållningssätt. Och den där hade vi då och visade för skolklasser, och det blev väldigt, väldigt starkt. Och det var väldigt intressant, och så i relation till det här andra då. Ja, och nu måste jag skynda på, men jag måste bara visa den här, för jag älskar den. Den här tog jag in till en utställning som heter Konstnären, som vi hade på Konstakademin. Och då var vi ganska många som var med, och bland annat intendenter från Moderna Museet, och den fortsatte också till Moderna Museet sen. Och då vill jag absolut få med det här. Det här är Rosa Bonheur, som är en av 1800-talets mest kända konstnärer. Hon var kvinna, hon var också lesbisk, och hon gick nästan alltid crossdressed, vilket var ett jätteproblem i Paris. Och hon fick varje halvår gå till Le Prefecture och få ett intyg att hon hade rätt att röra sig. Men det var jättemånga kvinnor som ägnade sig åt crossdressing under 1800-talet. För det var nästan omöjligt att röra sig i staden. Då togs man för prostituerade, eftersom 40% av gatorna upptogs av prostitution. Men här är hon i alla fall, och då har hon låtit avbilda sig själv. Det här är inte ett självporträtt, utan det är en konstnär som har gjort det. Och här står hon och håller om en liten tjur. Jag älskar det. Tänk då på din lilla lapdog. Här står hon med sin lilla tjur som hon liksom vilar. Känner ni igen handen som ligger och vilar där? Och tjuren ser ju inte särskilt nöjd ut. Men då tänker alla så här, ja, vad ett trevligt porträtt av en kvinnlig konstnär. Men den här är liksom omöjlig i samtiden, va? Hon är crossdressed, hon har en frisyr som den manliga geniet, ser ni det? Chopin. Hon är ju klippt med det här korta håret. Och här sitter hon i sin enorma ateljé, va? Och hon är också klädd i en sån här krage som unga pojkar hade när de växte upp. Ni vet, Little Lord Fauntleroy. Så att det är det där, hur läser vi bilder? Hur avkodar vi bilder? Och därvid vill jag sluta. Nu är klockan 8. Yes.